Under 2018 hade vi en extremt hög investeringstakt, 4,6 miljarder, för att skapa attraktiva och hållbara vårdfastigheter för regionens medborgare. 4,6 miljarder är jättemycket pengar. För att förstå hur mycket det är så motsvarar det ungefär 2-3 fullstora finlandsfärjor. Det här är skattepengar, alltså dina och mina pengar. Hålla koll på det här måste vi ha en ekonomi i balans. Och hur gör vi det? Då vi skapar schyssta villkor, vi har öppenhet och transparens, vi tillämpar lagen om offentlig upphandling och vi motverkar svart arbetskraft. Och vad händer framåt då? Ja, även om 2018 innebar en extremt hög investeringstakt kommer vi fortsätta att investera i hållbara och innovativa vårdmiljöer. Och allt det här gör vi för att skapa förutsättningar för en god och säker vård för dig och mig och våra barn.